Asanwa, baby. You see how we break on that baby. I don't feel like it don't can mighty. Uju, uju, Fabian, uju. Jag står här med, of course, målvakt Petter Ovisson. Tre matcher i höst, 11-1 i målskillnad, 9 poäng. Fantastisk start på hösten, eller hur Petter? Det är helt otroligt, det är kanonstart faktiskt. Det är tre segrar framförallt och vi har gjort mycket framåt och släppt in lite. Så det är perfekt. Forwardsmatchen var ju otroligt imponerande. Jag var ju själv där nere i Örebro och såg. Hur upplevde du matchen bakifrån din synvinkel? Ja, vi kämpar lite grann, får lite en halvjobbig start. De kommer ut väldigt aggressivt och sätter tryck på oss. Men efter en kvart, 20 minuter kommer vi in i det mer och mer och vågar rulla boll hela tiden. Så det var, nej, det var en klockren utförd match, sätter vi 90 minuter. Så det var jättebra. Du själv hade ju ett par viktiga ingripanden där i början när forward tryckte på alldeles i början. Kände du själv liksom att alla var på gång eller? Nej, det var lite, sen var det beror på ibland, det första som jag sa kvart med 20 var lite halvjobbiga för oss. Sen om det beror på att de är bra eller om det är vi som sover lite grann, oftast är det en kombination. Så då, det är viktigt att vi inte släpper in någonting i det läget. Så det är klart bästa matchen. Så det var två bra där, faktiskt. Nu tittar vi framåt här efter de här matcherna. Det här är borta match igen. Väsby United. Vad kan vi säga om dem? Ja, de är en liten besvikelse tycker jag sett resultatmässigt. Jag tyckte när vi mötte dem här i våras, en bra lag på pappret och gjorde en rätt bra match här mot oss. Och vi vann med 1-0 utan att gjorde en okej match. Men det var, satt rätt långt igen faktiskt. Så att, lite besvikelse och lite förvånande att de har gått så pass dåligt poängmässigt. Och, så att, får de, det är ett lurigt lag. De, får de allt att stämma så kan det bli en obehaglig överraskning för också. Så det gäller att vi är på tå verkligen, även till helg. Ja, jag tror att vi har ungefär samma uppfattning där. Jag tyckte de var duktiga när de var här. Man är ju som brydd över att de inte har tagit mer poäng. Ja, men det är så. De har mycket bra individuell kvalitet, men de värmer ju mycket spelare just när serien skulle börja. Och börjar gå lite emot dem så det riskerar att gå ännu sämre. Så är det. Det är ett sånt typ av lag. Så de har ingen riktig stabilitet i sig. Men vi får verkligen se upp. Att får de en bra start eller gör de bra, då kan vi få jobba det. Där nere så bjuder de på naturgräs. Är det någonting som vi tänker på träningsmässigt den här veckan? Jag antar att nu är vi på arenan idag, men vi kommer garanterat vara på Jägarvallen lite grann och köra på gräs. Det tycker jag vi ska göra, det vore dumt annars. Det antar att vi kommer göra. Är det någon så stor skillnad att spela på gräs och konstgräs? Vad tycker du? Ja, visst är det skillnad. Det är ju med att man är van. Det är vardagen att spela på konstgräs som det här just nu. Men det får man några pass, 2-3 pass så oftast tycker jag det är inte så stor skillnad. Lite grann i tillslaget och studsen lite grann som är lite annorlunda, men man vänjer sig ganska fort och det tar det resultaten för vi har väl, jag känner ingen skillnad. Det känns som att vi har vunnit alla gräsmatcher och borta tror jag vi, men det påverkar inte laget så pass mycket det tycker jag. Ja, det låter bra det här Petter. Kör vi på samma trygga stil? Jajamän, låter bra. Tack ska du ha. Tack.